kommer höra kamrater, nu är det dags, hämta blaskan. Det är snart dags för vårbruke också. Oj, det är över 10 grader, det är härliga tider. Det är 8 här. Härliga tider. Måste gräva idag. Man får ta ett pö om pö, Lars. Måste spavända det här, Lars. Ser du? Här finns det sjö. Måste vändas. Där nere kan sätta potatis första biten. Det klarar det sig. Men sen måste man knogla lite. Den där lilla spaden, den är lagom för en gammal gubbe. Lars, han tror det växer av sig självt. Nej du Lars, jag var uppe och murrade häromdagen också. Jag kom i regn också, Lars. Härliga tider. Regnet är bara öser ner. Det var inte många droppar. Här ska vi sätta jordgubbar sen, här. Fan, jag skulle flytta den där egentligen, för det blir för mycket skugga under hassen här. Jag satte dill där, Lars. Dill, det är fina grejer. Egen dill, det är fina grejer. Regnet är bara öser ner. Regnet det bara trillar ner. Trallalalalalalalala. Jag fastnade i en sån platta igen. Ja, 10 topp. Hon körde barfota en gång i tiden, vet du. BBC, de kan inte åka ut engelsmännen, vet du. Det var en tävling. Ja, de tävlar i allsång, vet du, på Skansen. Det var tider. Man blir alltid inspirerad när man ser all konst här efter vägen. Konstritan. Gurras gubbe här. Ah, Gurra. Han är tattad. Nu ska vi se på katten också. Han hänger och dinglar. Titta, här är granen som jag har räddat. Lilla gran, du är så fin. Du luktar kåda och terpentin. Cykla kanske, aj, skit, jag ska gräva. Man gräver några timmar, vet du, då blir man blir som en fällkniv. Ja, det blir man. Här kommer fällkniven, säger de. Stackars fällkniven. Vad har du gjort? Du är som en fällkniv. Ja, jag har produktion. Jag fattar inte att släpkärran tar emot. Är det så högt på mitten här? Kör på kanten. Ja, isen släpper på sjön också. Men du ska inte stressa iväg nu, vet du. Det är dumt. Vårbruket kommer i alla fall. Det kommer. Fan, in i maj kan man plantera. Det är ingen värme i jorden. Och då gror det inte. Vad är det? Brandmannaskeman. Ja, EU de blandar sig mer och mer, vet du. Sen blir det 10 timmars semester. Det är 10 dagars semester. Och sen om du blir sjuk får du ta sjukdagar. Den amerikanska drömmen. Här gick jag emot. Titta här. Fan, släppkärran. Det är inte bra det där egentligen. Jag får ju tänka om. Jag får köra på kanten där. Amerikanska drömmen, vet du. Det är där de ska införa. Minimilöner. Och sen. Det är ingen arbetarparadis. Där ovärderar jag inte. Om det är någon som tror det. Oligarki.
Sen har vi våra egna då som tar över allting skit som de har över där hit. Fast de ljuger också och säger att de gillar den här svenska modellen, men de ljuger sig in i helvete. Saltsjöbaden. Sen de där jävla avtalförhandlingarna, så vi får se hur det går till. Men det vill de inte göra, för det är så jävla privat. Det är privat, vet du. Inskränker på homeroiderna, fisslingarna hos överheten. Deras fisslingar är mycket finare än våra egna andra. Ja, men de är blåblådiga, deras fisslingar. De är blåa. De tar de inte bort heller, utan de odlar dem. Det är sant. Man ska kunna föröka sig. Det är sant. Jag har tänkt till lite. Det är min fina totem. Påle. Gurras kunst och sen Fribärkens gjutning. Och sen hårdiskar som hänger och dinglar. Det kallas för inspirerande inspiration. De här håller länge, de här. Jag vet inte vad för material i dem, men det håller länge. Sen blinkar det när man kör. Det blir blinkar lilla stjärnan när man kör när det är mörkt. Inte för jag är ute och snurrar så mycket när det är mörkt nu för tiden. Det händer ibland. Jag testar lyserna på bilen. Snurresprätt, Raven Tango. Här då, FRA, FRA. FRA. Här får vi in månen. Satellitspan på månen. Hej kiss! Ja, det köttar. Köttar. Det är kul igen att få leka lite. Det är kul att få leka lite. Hund. En katt som vill vara hund. Nu finns det inga köttar för fasen. Jag hittar inga köttar. Katapultkatten. Var är du? Kiso. Katapultkatt, har du tagit ner påven här nu? Han däckar påven, vet du. Det är stenhårdkatt. Han däckar påven. Du får inte däcka påven. Han ska stå där. Det är katolikernas diktator. Här slår han. Här är diktator, det är katolikerna. Du ska inte klia dig på den. Förstår du? Pedofiler överallt i den där branschen. De skulle reformera det så det var som i lutherska kyrkan, vet du. Så de slapp alla pedofiler. Och sen att det kunde bli kvinnliga präster också. Så att de fick gifta sig också. Det är inte min, det ska man inte blanda sig in i där. Helt sjukt system. Det var ju asatron som skapade typ den här så kallade uppenbarelseboken. Asarna, solguden Ra. Nu kan vi det här, hej då.